Den svenska Tinderbedragaren döms nu till fängelse. En 35-årig man har dömts till 2,5 års fängelse efter att ha lurat kvinnor på hundratusentals kronor. Mannen, känd som den svenska Tinderbedragaren efter en TV4-granskning med samma namn, där 8 kvinnor vittnade om hans bedrägerier. Mannen begick brotten mellan 2021 och 2023 genom att utge sig för att vara en framgångsrik affärsman. Han döms för 3 fall av grovt bedrägeri, 2 bedrägerier och försök till utpressning. Dessutom ska han betala 2 miljoner kronor i skadestånd till sina offer och får näringsförbud i 5 år. Mannen har varit häktad sedan april, misstänkt för brott mot 4 kvinnor.